Fredrik och nu ska jag prata om en påse som heter Side Gusset Bags. Den här finns bara som specialtillverkad och den har 2 symmetriska sidor. Och den är som sagt bara specialtillverkad i det måtten du vill ha. På baksidan så går det en sidosöm igenom mitt på baksidan. Den kan få den i alla storlekar och alla materialkombinationer. Metalliserad eller inte metalliserad. Papper eller plast. Vad som passar att packa i den här det är bland annat kaffe, djurmat, gryn som hälsokost och liknande. Du kan få rotogravyr upp till 9 färger. Och du kan få en matt finish på påsen eller en blank kupa eller bägge och på samma påse. Är det till kaffe så kan du få det med ventil. Och då är det naturligtvis en insida med aluminiumfolie för barriäregenskaperna. Har du några mer frågor så kontakta oss gärna via mail eller telefon. Tack för att du tittade.